I den här uppgiften så är det inte så mycket skriva egentligen och inte så mycket räkna, definitivt inte. Sannolikheten att det ska regna en slumpvis vald dag i juli månad på en viss plats är 0,2. Var ligger felet i följande slutsats? Sannolikheten att det ska regna 2 dagar i följd i juli på denna plats är 0,2 gånger 0,2 lika med 0,04. I sig är det inget fel i beräkningen, utan det är mer i hur naturen fungerar som ställer till problemet för oss. Och det är så här att om det är soligt väder en dag, så är faktiskt sannolikheten större att det är soligt väder dagen därpå. Och på samma sätt om det regnar en dag, så är den verkliga sannolikheten att det ska regna nästa dag faktiskt större. Så därför så kan jag inte räkna på det här sättet. Att räkna 0,2 gånger 0,2 lika med 0,04. Det är faktiskt lite större sannolikhet att det ska regna 2 dagar i följd i juli på denna plats.